Kan någon säga mig varför? Fattar inte, kom tillbaks, liv med mig. Jag vill ju upp. Jag vill komma till dig, kompis. Men jag kommer inte att komma på ett bra tag. Du var min bästa vän. För snart 10 år sedan träffade vi Sebbe och hans kompisar för första gången. De bodde i ett radhusområde i utkanten av Göteborg. Redan när de var 14-15 år började de med droger. Alldeles intill deras bostadsområde ligger Angeredsbron. För en vecka sedan hoppade en av killarna från den bron. Han hette Johnny. Han blev 23 år. Det här är berättelsen om Henke, Sebbe och Johnny. Det finns minnen, stunder som alltid kommer att finnas. Jag tänker på det hela tiden. I mitt hjärta har du en stor plats som alltid kommer att stanna. Vi har haft kul tillsammans. Det fanns stunder där vi hatade varandra och älskade varandra. Hoppas att du har det bra där du är nu. Du var min bästa vän, men nu lever du inom mig. Du är en Henrik. Ja, vad var det som hände? Varför hoppade han? Jag mådde dåligt. Ja. Ja. Du har tagit till begravning när man var här lite grann i alla fall. Jag fick sån städning istället, så jag stod runt och städade typ 3 gånger om dagen istället. Hemma, i en vecka. Istället för att tänka på det. Så det var ju rent hemma i alla fall. Nej, inte tillräckligt högt där ändå. Inte tillräckligt högt där ändå. Det är en annan som man hoppat att det är en innan. Men framtiden, jag vet inte. Man har mycket planer, de är klart. Man, så. Det är så roligt att ha något eget företag så. Satsa på något eget, om en någon bra idé eller något. Och vi är så pass bra kompisar då. Eller, vi, ja, man, vi är med varandra nästan varje dag. Vi tröttnar aldrig på varandra, det spelar ingen roll vad det är nu, men så man, jag vet inte, vi och han skulle kunna bygga upp något bra, tror jag. Bara man kommer med någon bra idé då. Så. Ja, det är det som är frågan, vad man ska börja med, så får man vill ha ett eget företag, men det är mycket jobb, är det är typ ingen semester man kan ta sån efteråt. Jag har haft lite snack om bilar och så här. Ja, bilar då va? Bil, ja, lite fixa bilar och sälja och så här. Det är liksom bara småplan, bara få ihop pengar just nu då va? Sen kan man få det att bli större då, om man får börja någonstans. Men... ja, jag vet inte. Jag trodde han tänkte på det som kommer att komma för oss. Jag trodde han tänkte på sig själv. Jag pratade ju med honom i telefonen, i mobilen, precis innan han släppte då. Gjorde jag. Ja, då sa han att han älskar oss. Och det vet jag att han gjorde. Ja, de hade varit på, eller de var på fest. Det hade blivit bråk. Och då hade någon ringt polisen i lägenheten. Så polisen var ju på väg. Så ringde jag och då stod han på bron redan. Nej, han sa han orkat mer.
Han grät ju framför allt. Och sen när, när han hade sagt då, jag älskar er och ja. Då stängde han av mobilen och kastade mobilen först. Ja, så 2 minuter efter jag hade pratat med honom så släppte han racket. Och det... Och då hann ju Johnnys lilla syster fram. Så hon stod ju på bron när han hoppade, om man säger. Jag har inte kunnat sova med mina vänner som har gått bort. Ja, det här är en grej jag skrev när jag bodde på behandlingshem då. Varför ska man leva när man inte har någonting att leva för? Min livsnista ligger en halv mil under jorden. Vilka beslut ska man taga? Kan ingen förstå mig? Jag vill inte vara kvar här. Jag vill vara någon annanstans men jag vet inte vart. Kan ingen byta själ med mig så man får ett perfekt liv med en mamma och en pappa som lever tillsammans. Och av Valborg råd och sånt. Henke är ihop med Hanna. Båda missbrukar droger och nyligen tog Hanna en överdos av GHB. Låt du sitta. Jag vill hålla. Min råkar ut för natten här då sen. Håll på att dö. Det är, saken är så att minnet av den här kvällen är, finns liksom inte då va? Mm. Jag minns bara små stunder att jag hade ont och fått i mig för mycket. Mm. Och så händer det så... En väninna till mig hittade mig på golvet hemma och ringde ambulansen. Mm. Så vaknade jag bara på sjukhuset med slangar och såg bara vita ljus och undrade vad det var. Så det har varit mycket droger och sånt, mer än jag själv har insett. Så, ja. Det har blivit mer, man tror inte att det är så mycket som det har varit, om man säger så. Nästa gång ser du säga någonting? Mm. Jag såg jag ju först så, som vanligt med någon kork. Jag kommer ihåg att jag såg dig och sen vet jag inte mer. Blev du inte rädd? Jo. Det blev jag faktiskt. Jag tänkte inte när jag gjorde det. Nu efterhand så tänker jag att varför egentligen. Så. Du måste vara jävligt lätt på att filma att ta överdos. Ja, det kan inte ta den nu. Då ska jag ta den kort. Ja, det är jävligt. Ja, det går inte att blanda med alkohol, vet du. Jag är väldigt känslig person, så. Men jag visar inte det så mycket. Jag är väldigt deprimerad, så. Mycket ångest. Mina vänner är mitt allt. Mina syskon. Min familj. Men jag vill inte att de ska se mig gå ner mig så kraftigt som jag har gjort på senaste. Det är därför jag inte är hemma så mycket.
mycket med morsan också. Att man ljuger så mycket som man gör. Men jag tycker det är bättre att... Det, jag säger inte det att det är bra att ljuga för sina nära och kära, men det är bättre att ljuga för sina nära och kära än att se det. Alltså, så att det att, än att de vet om att man går ner sig så kraftigt som man gör. Jag orkar inte med att leva det här livet som man lever, men nu lever man ju det här livet ändå. Den kvällen tar Henke en överdos av GHB. När ambulansen hämtar honom har hans hjärta stannat. Sen så vaknade jag upp och så såg jag bara vita lampor. Och tänkte jag, vad fan är det här i himlen, tänkte jag. Så hade jag mask, så tog jag av mig masken. Vet, så jag hade tagit mitt första andetag 12 på dagen. Och 7 hade jag slutat andas på morgonen. Så det är... Jag ligger i respirator i 5 timmar innan. Den kvällen där, måndag var det nog, så kom Hanna där. Hon hade, vi hade varit upp hos kompisen som bråkat. Så jag är lite med en alldeles liter GHB, den blåa skiten. Varför tog du en och en halv deciliter? Jag ville bara somna. Du ville dö? Ja, för tillfället ville jag det. Varför? Ja, det var jobbigt. Läge, ångest och deprimerad. Och... Så som man är när man är, lever det livet. Hallå, och jag... Jag tänkte hämta grejerna av det och samtidigt. Så var de med och kör här. Nej, jag tänkte för Jerry, han ringde. Sluta. Får du sitta? Så, och du också. Så, sitt ner. Sitt. Sitt. Fan, vad är det här 5 i morse? Den där jävla nationalsången på tv. Kom. Vad fan, det låter den här. Ja. Så, jag kommer upp igen snart då. Första gången jag provade droger var hasch. Och rökte. Sen har pratat amfetamin och första gången var på min student, sen tog studenten. Jag tänkte att jag har varit fotbollsplan borta och släppa dem en stund. Jag tyckte att det ser bra ut med här en pilla dagen. Och nu då, efter det här som hände nu i förra veckan, då förstod jag att jag var en pundare. Förstod, för jag har inte sett mig själv som det innan. Man tänker inte på det, för man, är man arbetslös och går hemma och andra ser det, men jag ser det inte. Mina vänner som jag inte håller på säger till mig, nu får du lugna dig. Men jag bara, ja men herregud, det är ingen, du vet så här. 2,5 månader satt jag och tog koll varje dag innan jag åkte in här nu på sjukhuset. Så då fattade jag liksom att herregud, så är jag aggressiv och aldrig varit. Jag hade bara aggressioner hela tiden. Så att det, jag knäckte näsan på en tjej. Alltså för att jag sa, det är inte jag, Anna. Någon vecka senare får vi höra att Henke hamnat i bråk. Han har häktats och i väntan på rättegång genomgår han rättspsykiatrisk undersökning. Henke är bara 18 år gammal. Tjena, grabbar. Tjena, grabbar. Allt bra, eller? Hallå. Ja, det är lugnt. Okej. Ja, ja. Nu är jag hem. Nu är det här. Ja. Jag vet inte hur mycket du kan berätta, men nu vill vi till. Nej, det var... Ja, det var ett helvete i alla fall. Var det. Vi var, jag skulle åka till en kille då. Kolla på en skyddsväst. Så snackade man en annan kille som hängde med mig dit. Och han som hade västen var skyldig honom pengar. Och så upp i lägenheten och så blev det ett jävla hallå. Ja. Sen så kom polisen hämta mig hemma hos mig. Vad är det du har? Grovt rån och medhjälpt utpressning. Fast jag har gjort några kriminella grejer innan också, men det har ju inte varit... det har varit mest bilstölder och misshandel och sånt. Jag har blivit dömd 7 gånger innan det är. Det är min 8:e gång nu. Morsan tjötade på mig att jag skulle ta upp gymnasieutbildningen igen när jag sitter inne och läser upp. Men jag kom in på, jag gick ett år på IB och läste upp mina betyg. Jag kom in på fordon, men jag tog ju drogen över. Jag gick det en månad ungefär.
Så jag tänkte man kanske kunde börja med något sånt igen. Så man får tiden att gå. Blev det någon tatuering med henne eller? Ja, det blev ju. Jag satte det. Johnny. Men den jag har i tanke mest är ut Sebbe. Jag är orolig för han framhåller dåligt sådana grejer. Så nu känns det som att jag har svikit honom när jag har åkt in den. Men det får hoppas att han förstår. Ska träffa läkaren? Jag vill inte ha någon jävla sobril. I så fall får de ge mig fan så mycket starkare för att funka inte med. Men det med Henke, håller på att träna på någonting nytt? Han skulle åka upp och träffa. Han var jätteglad och positivt såg jag. Så han sa, ja men ifall du såg mig dåligt får du krama om Sebbe. För han är ändå min bästa polare vet han. Och kunde snacka med honom med. Och frågan är ju då med mig. Och det var alltid mycket positivt första gången. Sen plötsligt tog det ju värsta tvärvändningen då veckan efter. Men, försökte, han hängde sig i cellen så kom de precis in och så drog ner den. Ja, jag tog inte det på allvar. Men sen det var det ju ingen som tog Johnny på allvar heller när han sa att han skulle hoppa. Fick min dom igår. I två år. Så det kändes ju lite jobbigt. Jag fick ett utbrott. Så det är fan. Ja, jag brukar alltid dunka skallen in i väggen och bli förbannad och så. Så några gånger. Man tänker så jävla mörkt hela tiden på framtiden nu. Man tänker bara på hur misslyckad man är. Och man försöker komma upp på banan igen, men så faller man ner igen. Har du lyckats sluta med GHB då? Nej, jag tog en kvart idag. Så det var lite så golat så bra. Det är därför jag gick upp hit idag nu. Så att det... Ja. Det går inte framåt för någon av er för tillfället. Nej. Det är inte. Jag får ju vansinnesutbrott hemma. Så går hemma och kan få panikångest. Sån här. Så visar jag inte vad man ska gömma sig under stolen eller vad man ska göra för att försvinna. Liksom. Det är som enkelt så. Bättre att slå huvudet i väggen och få huvudvärk än att tänka på alla tankar man har. Jag vet inte vad man ska göra. Äta piller tydligen. Så nu ska jag hemma och äta Florextin som jag inte ens vet vad det är. Så man blir glad igen. Han har ju alltid varit livlig, rastlös. Det ska ju hända grejer hela tiden. Du säger vad hans kompis med. Fan vad tråkigt det är när du inte är hemma. Det händer ingenting. Du hittar alltid på massa grejer. Ja, inte bara dumma grejer då, utan roliga saker. Så när han börjar dagis. Han gick inte upp ur sängen. Hemma. Fick dra med han. Han var ju tvungen att gå på dagis. Jag gick i skolan och så var ju tvungen. Så kom vi till dagis. Var det världens liv innan jag fick ur han i bilen. Och sen på dagis. Sen så hann jag bara åka. Kom till skolan. Så ringde de från dagis. Han har rymt. Han är ju duktig som man vill. Han är ju skärpt. Han var nog 15. Då ringde de ju nere från gården då. Då hade ju kom ju polisen dit och tog han då. Va? Och då ringde de efter mig att jag skulle komma ner då. Och då fick jag följa med till polisstationen då. Och då låste de ju in han där ett tag. Och då fick jag ju veta att han hade tagit. Jag kommer inte ihåg om det var GHB eller vad det var. Efter domen på två år placerades Henke i fängelset i Kristianstad. Där kommer han ofta i bråk och till slut flyttas han till Fosieanstalten i Malmö. Där bedövas han genom tung medicinering. Efter ett par månader har han gått upp över 30 kilo. Jag har ungefär 25-30 piller om dagen just nu. I kvällen så har jag två stinnökt, 2 nitros barn, 4 i psykos, 1 milligram Haldol och 200 milligram Zolkul. På morgonen
fortfarande så får jag en typ en hand med... Man skulle kunna säga att jag sväljer en hand med grus. Så känns det ungefär. Jag är en sån person, måste hävda mig. Det har blivit... fyra skadegörelser. Hot mot tjänsteman. Eller tjänstemän. Och kvinnor. Våld mot intagen 2 eller 3 gånger. Och... självmordsförsök tror jag varit en gång. För första gången sedan Henke hamnade på Fosieanstalten ska hans mamma träffa honom. Hans bror och en kompis följer med. Ja, det är vakten. Ja, vi ska hälsa på Henrik. Välkomna. Tack. Du har inga pengar, ingen mobiltelefon. Inga cigaretter. Jättebra, kan vi gå vidare. Det blir nog lite känslosamt detta. Lite här, tror du? Jag vet inte, får jag se. Du ser så glad ut nu. Ja, tjena. Hallå. Hallå, du. Hej. Hallå. Tjena. Det kommer en glassmugga sen. Ja. Vad är det? Tandorgen. Klart hur går det? Nej. Du har gjort lite tavligt det där. Du har gjort tavligt till mig. Ja. Varför är det 23 december? Jaha, det är skriven går till. Jaha, okej. Jag är helt matt alltså, du vet. Jag sitter och darrar den senaste timmen. Känns snart inte jävla, Henrik. Nej. Fan, jag gör 16 kilo. Ja. Jag tycker det är rena vansinnigt att de ger dem så mycket tabletter. Men det är, vi har en ny läkare nu, han säger att det är ett specialfall. Ett specialfall? Ja. Vadå för specialfall? Nej, jag var paranoid en gång. Här? Ja, jag trodde att det var bomb inne på min cell. Jaha. Ja, jag var på natten också. Så jag satte mig längst ut mot dörren. Så satte jag den som öppnade. Då fick jag spruta i rumpan. Så var det godnatt i en vecka. Och så vaknade jag upp så här. Och så sa läkaren så här. Ja, du har haft en psykos. Vad har du med än vad jag visste? Jag trodde bara det var en bomb här inne. Ja. Du har inte sett min tatuering på benet, va? Vad har du gjort nu? Det var länge sedan. Visa då. Ja, men det är morsan på 3. Kolla här då. Det här, okay. Det är ingenting jag var skit. Ah, fan, det tycker jag också. På hjärta på. Nej, vad fan är det? Nej. Hanna. Vad tramsig du är. Jag vet inte ens, jag måste... Sluta nu, för helvete. Men jag är självkär, har du fattat det? Henke. Henke. Hur ser du det med Hanna då? Framtiden med Hanna? Ja, du, det är, jag vill ju vara på med henne, men jag vet inte om hon orkar vänta med mig. Men det, ja, det är hon som håller mig kvar nu, faktiskt. Hej. Hej, det är nervöst. Man tappar ju kontakten, jag vet inte. Så har han skrivit lite konstiga brev till mig och sånt. Så då blir det lite... Ja, ser vi på han. Det känns ju dumt att bara skita i han. För det gör jag egentligen inte. Så att... Henke blev så beroende av alla tabletter han fick att man till slut tvingades skicka honom på avgiftning i Göteborg. Hanna har inte sett honom sedan han åkte in. Hallå? Hej. Tjena, vad länge sedan du var. Hur är det? Hur är det? Jag blir chockad att se dig. Just nu mår som en kung, eftersom du har hört av dig. Så... ja. Så du vet. Jag fortfarande älskar dig. Du har varit jobbig i fan, alltså. Ja, jag vet. Men det är... Ja, det är kanske lite så sett. Nej. Fan, hur är det nu då? Eller liksom, är det Malmö och sånt? Eller vad hamnade jag liksom? Och... Nej, jag gick in i en psykos. Jag var inne i en psykos i 3 månader. Ja. En sån psykos, du vet. Som jag... Jag fick ju brev och sånt och det... Ja, det var då jag var inne i en psykos. Jag trodde att det var bomber på rummen och... Såna grejer. Men det, den har gått över nu. Så jag hoppas på att det ska bli bättre med hur det blir mellan oss. Ja, det är bara lite bra. Jag har inte hört av mig direkt. Nej, jag har varit skitkast, alltså, men det har varit... Jag fattar, jag förstår dig att du inte har hört av dig. Ja, nej, jag förstår, men det är liksom...
det blir lite konstigt allting. Alltså, jag tycker det var skitjobbigt för det första när du satt, om man säger så. Och jag ska fortsätta på utsidan liksom, och sen flytt och lägenhet och allt vad det var. Så det är liksom övertygande svårt. Ja. Jag hade kunnat tänka så... heller. Jag hade kunnat göra någonting från fängelset. Det hade inte varit så lätt för mig. Jag bara... Jag kan inte ringa dig när jag vill. Jag kan få ta på det och skriva ett brev. Jag menar, jag skriver minst 10 brev liksom, du vet. För att inte ens ett utkort, du vet, förrän nu. Men... Men sen blev det ju också då när jag fick de breven där. Som jag sa till dig när du skrev. Ja, du var lite såhär bara, wow, du vet. Ja, men det var grejer jag fick för mig. Ja, jag förstår, men det blir fel för mig också om man säger så. Ja, jag tänker så här. Så här tänker jag. Att om du är på någon fest någonstans så sitter en kille så jag håller om det bara. Ja, han Henke, det, han är ingen bra för det. När du vet, han sitter i fängelse, han är dålig kille. Vadå dålig kille? Ja, så tänker jag. Så alla säger så. Jag vet själv. Jag måste lyssna på andra gånger. Nej. Så, nej, som du skriver brevet här. Jag hoppas vi kan ta upp kontakten igen. Mm. För att du är min stora kärlek. Klart, jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Skratta tycker jag. Där. Ja, jag sitter med så fan. Nej, men typ, när han åkte in så stannade jag ju kvar här. Och sen känns det som att han fortfarande, när vi pratar typ att... Jag har ju blivit förändrad, jag vet så, det känns helt konstigt. När jag pratade med Henke så sa jag det liksom att fan, när det hade gått det är lite lättare. Ja. Mm. Att man får börja om på nollarna, vi har inte gjort så på 7 månader. Och man får liksom ta upp kontakten till att börja med och det känns helt konstigt allting. Det var Henke, men det låter Henke, jag vet inte. Det känns jobbigt. Ja. Jag mår dåligt. Det bensinen är slut och fan inga pengar och... Förhoppningsvis kommer det inga pengar då. Ja, det blir för mycket väl typ. Jag drog in med en del kork igår för en läcka. Ett par gånger. 70 gånger annars. Det blir kall för stunden i alla fall. Det är nyårsafton och efter nästan 2 år i fängelse ska Henke mucka. En kompis och Johnnys syster har kommit för att hämta honom. Henkes mamma har fixat ett jobb och hemma i Göteborg väntar familjen och kompisarna. Tjena. Ställ ner lådan. Ja. Tjena. Hallå Benny. Hallå. Fan. Ja, det känns bra som fan alltså. Jag trodde fan aldrig den här dagen skulle komma alltså. Nej, jag har ingen morsa. Ja, Henke. Ja, skojar du eller? Vad gör du då? Vad gör du då? Jag gör ingenting, jag är
Jag är hemma om några timmar. Ja, men har ni åkt iväg eller? Ja, jag är på vägen nu. Kör försiktigt nu. Ja, det gör de. Ja, det är bra. Men så kramar jag inte. Hej, kramar jag. Det är bra som fan. Tjena Susanne. Hej då. Ja, det är bra. Det är gott att vara hemma alltså. Fan. Ja, ska vi gå upp eller? Ja, jag vill med. Ja. Nej, mamma. Åh, fan alltså. Hej, mamma. Skönt, va? Ja, så är det bänken. Jag måste på toa. Jag måste gå på toa. Vad ska du ringa nu då? Anna. Gamla nummer jag har. Testa en annan då. Medan Henke suttit inne har Sebbe flyttat från Göteborg. Nu bor han i Falköping hos en ny flickvän. Jag gör inte ett skit. Jag städar, jag blir till en jävla hemmakärring, vet du. Diskar och något under disken och bara, men... Nej, då måste jag gå ut och röka igen. Jag sökte jobba som fritidsledare och dagisgrejer någonting, men jag kommer inte ihåg vad det var jag skrev. Jag jobbar på dagis. Jag är bara slungar mig för käften nu, men sen har jag käften. Ta med sig utgängspannan bara. Nej, men det är lugnt. Ungar och sånt, det är lugnt. Jag menar inga små såna här. Någon har du gått ute. Men jag menar, de bara meriter. Jag bara, jobbar på TBV, flyttfirma, rivfirma. Och sen alla mina år har ju varit i banka. Bara vi har jobbat svart. Jag bara, målare, byggare. Bara, inga som helst papper att visa upp. Fan, man börjar nu bli brusad med det här. Han är nog ingen bra person för dig. Jag... Nej, jag var ingen bra person för den heller. Jag vet inte. Det bryr mig faktiskt längre alltså. Ha? Alltså, det var det. Det är lätt att säga det nu, men man bryr sig ändå in i sin hel. Ja, det är klart. Alltså, när jag var där inne brydde jag mig hela tiden. Men det är det som inte funkar. Sitter man in så vill du bara släppa allt upp, va? Eller försöka, eller? Ja. Men då säger du på GB igen, eller? Jag vill faktiskt inte ha skiten heller. Jag vill inte ha något utav det egentligen. Visst, skulle han dra fram en korvflaska och alla skulle festa till det på gobbet, så klart de fann det. Och det var värre också gjort det. Ryggen rutan Skatteverket då, kolla där. Kolla en gång, kolla närmare där. Ser du det? Lurad. Är den cool, eller?
Vadå? Man har ju väl en sån nu. Vadå? Men jag är ju lurad. När hände detta? Natten till igår. Natten till igår. Mm. Vad var det som hände? Jag mådde dåligt bara och jag hade ingen att prata med. Sådär. Mm. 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 Har du någon att prata med sådär under tiden nu eller? Ja, det har jag väl. Jag låg i sängen här, va? Såhär, vid sidan nästan här. Och så öppnade jag ögonen. Så trodde jag att det stod en älg här mitt i rummet. Helt sjukt var det alltså. Så fick jag för mig att jag skulle skära mig min handled. Så tog jag en rak huvud. Så eldade jag bort plasten så tog jag ut rak huvud. Så skärde jag mig då. Har du skulle tänka någon gång? Ja, jag har gjort en gång. Fängelset då. Nej, men när man ligger där inne sista månaden så tänker man på hur bra allting ska bli. Och man har fixat jobb och... Ja, familjen stöttar en och alla andra vänner stöttar en och såna grejer. Sen så kommer man ut. Visst, familjen finns där, vännerna finns där. Jobbet finns ju där. I övrigt så mår jag bra om det är någonting som trycker. Som jag inte vet vad det är. Har du träffat din pappa först? Ja, jag träffade först. Hur var det då? Nej, det var det sådär. Han mådde inte så jävla bra faktiskt. Du? Han. Nej, han har suttit inne och han har hållit på med droger och sånt. Så var det? Ja. Vi bodde ihop ett bra tag, jag och farsan. Mm. Sen så flyttade jag när jag valde hans bil. Då flyttade jag. Men sen jag har bra kontakter. Och... Jag vet inte, farsan är alltid farsan. Inte. Oavsett vad alla andra säger så är farsan alltid farsan. Sertralin och Zoloft har han fått. Vilken man håller i stunden. Och här, ja. Att han blir galen av sömntabletten. Bollar kan flyga ut ur gardinerna. Och det är ju helt sjukt. Alltså de blir ju helt... Ja. Första gången vi var uppe på psyket så fick han 3 olika mediciner. Och sen sa de till han att gå ner till vårdcentralen imorgon om du inte... Om du känner att du måste prata med någon. Och då fick han även där. Andra, då fick han ju stillnockt. Och just de här, det står ju det klart och tydligt där på FASS. På datan då att... att man ska inte ge såna här till sådana som har haft missbruksproblem. Jag förstår inte varför de skriver ut dem. Tidigt en morgon ringer Henke och vill att vi ska komma.
Han säger att han sitter i köket hemma hos Jonnys mamma. Hallå. Hallå. Var är han? Jag ser det blod i hela trappan. Ja, det är det, va? Du ser det. Var det inte bra, alltså? Nej, jag förstår. Ska vi dra? Fan, jag måste hem och städa upp blodet innan mor och syrran kommer hem. Nej, det tar vi sen. Josef, ja. Kan du ta jackan här och så tar vi jackan. Fan, jag funderar fan på att flytta från Göteborg, alltså. Mm. Jag vet, jag mår bara dåligt när jag ser den här staden och åker förbi den jävla bron varenda jävla dag, du vet. Mina tankar så ser jag henne, du vet, Johnny, du vet, falla, du vet. Det är bara som livet är jävla fucking hopplöst, du vet. Mm. Han har bara lust att gå ut och köpa sig en dessa gobber, du vet, men ändå inte. Det känns som att man vill ta en kolt, du vet, så blir allting, du vet, bra så, du vet. Så mår man doppen och man är social, du vet. Pigg och... allting går bra, du vet, man lagar mat hemma, du vet, i städar och du vet, träffa tjejer, du vet, och massa sådana grejer, men jag vet inte fan, jag skiter i den skiten, alltså, det slutar ändå när man åker in eller så dör man av en överdos, du vet. Ja, thank you. Jag är på väg till Sahlgrenska. Nej, men jag ska sluta med det. Jag vet inte, jag hade smärta i skallen, du vet. Jag satt och kollade på den här filmen av Johnny, du vet. Så mådde jag bara bajs. Att jag saknar honom som fan, du vet. Han var fan min bästa vän. Jag var med honom typ varenda jävla dag. Ja, men jag vill få ut smärta någon annanstans. Ja, men mamma. Jag är också ledsen, du vet. Men jag är ju... jag behöver fan prata med dig när vi kommer hem sen. Ja, jag kommer hem. Jag ska bara fixa det här. Det var inte meningen, mamma. Du vet ju. Jag är så jävla dåligt på insidan, du vet. Jag kan inte hjälpa dig, du vet. Ha? Jag sitter och väntar på att de ska sy. Jag hade ju ett missbruk utav GHB, men jag har ju tagit mig ur det. Då är det, ja. Ja, man mår ju mycket bättre då, men det är bara det här. Man kan få sina depressioner ibland. Ja. Kan väl alla få, men alla skälla sig till armen, men... ja, sen har man en morsa hemma som är livrädd och... ja. Sitter du med den här? Ja. 41 steg. Vilken går den? Ja, jag ska lägga den här skiten här. Jag köpte en kupikis till den. Henkes mamma börjar bli mer och mer desperat. Hon har ringt runt till socialen, psyket och olika läkare för att få hjälp. Hon är rädd att han ska ta livet av sig. Men de får ingen hjälp någonstans. Det enda som händer är att Henke får mer och mer tabletter utskrivna. Det här är kanske sista kvällen vi ses. Och vi kanske vill se hur jag ser ut.
Senare på natten går Henke ner i köket och tar alla tabletter han kan hitta. Efter sitt självmordsförsök blir Henke tvångsintagen på ett behandlingshem i Småland. Det är Anna och Johnny då. Dagen efter den 16 april kändes det som tiden stod still. Jag trodde inte det var sant att min bästa vän hade hoppat från Angeredsbrons kant. Våran Johnny hade tagit självmord. Jag visste inte om det var tårar som kom i mina ögon eller om det var blod. Sen vet jag inte om jag ska ha någon, du vet, något avslut på den eller... Köra crossfit i morgon idag. Jag gör roligast på hela veckan. Och gasa lite, släppa loss lite. Det finns inga tankar om. Den bästa drogen som finns. Skapa kickar på annat sätt. Ja. Riktigt gött är det. Jag känner att jag är färdig nu. Vad har du som sen är klar? Ja, det är det. Det är bara tidsfrågan. Vad gör du sen när du fyller 30? Vad tror du då? Då sitter jag med en fruga och en massa skit. Nej, det gör jag nog inte. Jag tror jag är... Jag vet inte fan vad jag är. Sen är det ju det ingen som såg Johnny på allvar heller när han sa att han skulle hoppa. Ja, det var, fick min dom igår. I två år. Så det kändes ju lite jobbigt. Jag fick ett utbrott. Fan. Ja, jag brukar alltid dunka skallen in i väggen när jag blir förbannad och så. Så några gånger. Man tänker så jävla mörkt hela tiden på framtiden nu. Man tänker bara på hur misslyckad man är. Och man försöker komma på banan igen, men så... Ja, faller man ner igen. Har du lyckats sluta med GHB då? Nej, jag fick inte allt idag. Så det var lite så golat så bra. Det är därför jag gick upp hit idag nu. Så att det... Det går inte framåt för någon av er för tillfället. Nej. Det är det inte. Jag får ju vansinnesutbrott hemma. Så går hemma och kan få panikångest. Sån här. Så visar jag inte vad man ska gömma sig under stolen eller vad man ska göra för att försvinna. Liksom. Det är som enkelt så. Bättre att slå huvudet i väggen och få huvudvärk än att tänka på alla tankar man har.
Jag vet inte vad man ska göra. Äta piller tydligen. Så nu ska jag hemma äta Florextin som jag inte vet vad det är. Så man blir glad igen. Han har ju alltid varit livlig, rastlös. Det ska ju hända grejer hela tiden. Du säger vad hans kompis med. Fan vad tråkigt det är när du inte är hemma. Det händer ingenting. Du hittar alltid på massa grejer. Ja, inte bara dumma grejer då, utan roliga saker. Så när han börjar dagis. Han gick inte upp ur sängen. Hemma. Fick dra med han. Han var ju tvungen att gå på dagis. Jag gick i skolan och så jag... Liksom var ju tvungen. Så kom vi till dagis. Var det världens liv innan jag fick ur han i bilen. Och sen på dagis. Sen så hann jag bara åka. Kom till skolan. Så ringde de från dagis. Ja, nu har han rymt. Nej, här är ingen morsan. Ja, det är enkelt. Ja, skojar du eller? Vad gör du då? Vad gör du då? Ja. Jag är hemma om några timmar. Ja, men har ni åkt iväg eller? Ja, jag är på vägen nu. Kör försiktigt nu. Ja, det gör han. Ja, det är bra. Men så kommer jag inte. Hej, kom med. Hej. Det är bra som fan. Tjena Susanne. Hur är det? Ja, det är bra. Det är bra hemma alltså. Fan. Ja, ska du gå upp eller? Ja, jag vill upp. Ja. Hej mamma. Åh fan alltså. Hej mamma. Skönt va? Ja, så är det bänken. Jag måste på toa. Jag måste gå på toa. Ska du ringa du då? Anna. Gamla nummer jag har. Testa en annan då. Medan Henke suttit inne har Sebbe flyttat från Göteborg. Nu bor han i Falköping hos en ny flickvän. Nej, men typ, när han åkte in så stannade jag ju kvar här. Och sen känns det som att han är fortfarande, när vi pratar, typ att jag har ju blivit förändrad. Jag vet så, det känns helt konstigt. När jag pratade med Henke så sa jag det liksom att fan, när det hade gått det är lite lättare. Ja. Mm. Att man får börja om på nollarna, vi har inte gjort så på 7 månader. Och man får liksom ta upp kontakten till att börja med och det känns helt konstigt allting. Det var Henke, men det låter Henke, jag vet inte.
Det känns jobbigt. Ja. Jag mår dåligt. Bensinen är slut och fan inga pengar. Och hoppningsvis kommer det inte pengar då. Ja, det blir för mycket väl typ. Jag drog in mig en del kork igår för att läcka. Ett par gånger. Typ 10 gånger annars. Det blir kall för stunden i alla fall. Det är nyårsafton och efter nästan 2 år i fängelse ska Henke mucka. En kompis och Johnnys syster har kommit för att hämta honom. Henkes mamma har fixat ett jobb och hemma i Göteborg väntar familjen och kompisarna. Tjena. Nästan i lådan. Ja. Tjena. Hallå Benny. Ja, det känns bra som fan alltså. Tror det fan att få upp pengar just nu då, va? Sen kan man få det att bli större då. Man får börja någonstans. Men ja, jag vet inte. Jag trodde han tänkte på det som kommer att komma för oss. Jag tror han tänkte på sig själv. Jag pratade ju med honom i telefonen, i mobilen, precis innan han släppte då. Gjorde jag. Ja, då sa han att han älskar oss. Och det vet jag att han gjorde. Ja, de hade varit på, eller de var på fest. Det hade blivit bråk. Och då hade de ringt polisen i lägenheten. Så polisen var ju på väg. Så ringde jag och då stod han på bron redan. Nej, han sa han orkat mer. Han grät ju framför allt. Och sen när han hade sagt då, ja, jag älskar er och ja. Då stängde han av mobilen och kastade mobilen först. Ja, så 2 minuter efter jag hade pratat med honom så släppte han racket. Och då hann ju Johnnys lilla syster fram. Så hon stod ju på bron när han hoppade, om man säger. Jag kunde sova.
med mina vänner som har gått bort. Senare på natten går Henke ner i köket och tar alla tabletter han kan hitta. Efter sitt självmordsförsök blir Henke tvångsintagen på ett behandlingshem i Småland. Ja, hallå Johnny då. Dagen efter den 16 april kändes det som tiden stod still. Jag trodde inte det var sant att min bästa vän hade hoppat från Angeredsbrons kant. Våran Johnny hade tagit självmord. Jag visste inte om det var tårar som kom i mina ögon eller om det var blod. Sen vet jag inte om jag ska ha, du vet, ha ett avslut på den eller... Jag kör crossfit i morgon idag. Jag gör roligast på hela veckan. Får gasa lite, släppa loss lite. Det finns inga tankar om. Den bästa drogen som finns. Skapa kickar på annat sätt. Ja. Riktigt gött är det. Jag känner att jag är färdig nu. Vad har du som sen ett tag? Ja, det är det. Vad är du sen när du fyller 30? Vad tror du? Då sitter jag med en fruga och en massa skit. Nej, det gör jag nog inte. Jag tror jag är... Jag vet inte fan vad jag har en jävla sobril, i så fall får de ge mig fan så mycket starkare för att funka inte med. Men det med Henke, var folk på att träna på någonting nytt? Han när skulle åka upp och träffa, han var jätteglad och positivt sova. Så sa han så, ja men ifall du såg mig dåligt, får du krama om Sebbe, för han är ändå min bästa polare, vet han, och kunde snacka med honom med. Och frågan är då med mig, och det var alltid mycket positivt första gången. Sen plötsligt tog jag värsta tvärvändningen då veckan efter. Försökte, han hängde sig i cellen, så kom de precis in och så drog ner honom. Ja, jag tog inte det på allvar. Men vad sen var det ju, det var ingen som tog Johnny på allvar heller, han sa att han skulle hoppa. Ja, det var, fick min dom igår. I två år. Så det kändes ju lite jobbigt. Jag fick ett utbrott. Fan. Ja, jag brukar alltid dunka skallen in i väggen när jag blir förbannad och så. Så några gånger. Man tänker så jävla mörkt hela tiden på framtiden nu. Man tänker bara på hur misslyckad man är. Och man försöker komma upp på banan igen, men så... Ja, faller man ner igen. Har du lyckats?
ska sluta med GHB då? Nej, jag har tagit en kvart idag. Så det var lite så golat så bra. Det är därför jag gick upp hit idag nu. Så att det... Ja. Det går inte framåt för någon av er för tillfället. Nej. Det är inte. Jag får ju vansinnesutbrott hemma, så går hemma och kan få panikångest, sån här. Så visst jag inte om man ska gömma sig under stolen eller vad man ska göra för att försvinna, liksom. Det som enkelt så är bättre att slå huvudet i väggen och få huvudvärk än att tänka på alla tankar man har. Jag vet inte vad man ska göra. Äta piller, tydligen. Så nu ska jag hemma och äta Florextin, som jag inte ens vet vad det är. Så man blir glad igen. Henke blev så beroende av alla tabletter han fick att man till slut tvingades skicka honom på avgiftning i Göteborg. Hanna har inte sett honom sedan han åkte in. Hallå? Hej. Hur är det? Jag blir chockad att se dig. Ja. Just nu mår jag som en kung eftersom du har hört av dig. Så... ja... så du vet. Du fortfarande älskar dig. Nu har varit jobbig i fan alltså. Ja, jag vet. Nej. Ja, det är kanske lite så sett. Nej. Fan, hur är det nu då? Eller liksom, var det Malmö och sånt? Eller var det där liksom? Var... Nej, jag gick in i en psykos. Jag var inne i en psykos i 3 månader. Ja. En sån psykos, du vet. Som jag... jag fick ju brev och sånt. Och det... det var då jag var inne i psykos. Jag trodde att det var bomber på rummen och såna grejer. Men det, den har gått över nu. Så jag hoppas på att det ska bli bättre med hur det blir mellan oss. Ja, det är bara lite att jag har inte hört om mig direkt. Jag fattar det, jag förstår dig, att du är ute och dör dig. Ja, nej, jag förstår, men det är liksom... det blir lite konstigt allting. Alltså, jag tycker det var skitjobbigt för det första när du satt, om man säger så. Mm. Och jag ska fortsätta på utsidan liksom, och sen flytt och lägenhet och allt vad det var. Så det är liksom väldigt svårt. Ja. Jag hade kunnat tänka, jag hade kunnat göra någonting i fängelse. Det har inte varit så lätt för mig, jag bara... jag kan inte ringa dig när jag vill. Den kan jag få ta på det och skriva ett brev. Jag menar, jag skriver minst 10 brev, liksom, du vet. För det är inte ens ett utkort, du vet, förrän nu. Men... men sen blev det ju också då när jag fick de breven där. Som jag sa till dig när du skrev. Ja, du var lite så här bara, wow, du vet. Ja, men det var grejer jag fick för mig. Ja, jag förstår, men det blev fel för mig också, om man säger så. Ja. Jag tänker så här. Så här tänker jag. Att om du är på någon fest någonstans så sitter en kille så jag håller om det bara. Ja, han hänger det, han är ingen bra för det. Du vet, han sitter i fängelse, han är dålig kille. Och då dålig kille, ja, så tänker jag. Så alla säger så, jag vet själv. Eller måste du lyssna på andra gånger? Nej. Så nej, som du skriver brevet, jag hoppas vi kan ta upp kontakten igen. Mm. För att du är min stora kärlek. Det är klart, vi ska göra. Jag vet inte om han ska skratta eller gråta. Du har inga pengar, ingen mobiltelefon. Inga cigaretter. Jättebra, kan du gå vidare. Det blir nog lite känslosamt detta. Lite här, tror du? Jag vet inte, vad säger jag? Du ser så glad ut nu. Ja, tjena. Hallå. Hallå. Hej. Hallå. Tjena. Det kommer glassmuggar sen. Ja. Varsågod. Hallå. Det låter ju goda. Nej. Jag har gjort lite tavligt det där. Jag har gjort tavligt till mig. Ja. Varför är det 23 december? Jaha, det är stämningen. Jaha. Okay. Jag är helt matt alltså. Du vet. Jag har suttit och darrat där senaste timmen.
känns snart inte igen det, Henrik. Nej. Nej. Fan, jag gör 16 kilo. Ja. Jag tycker det är rena vansinnigt att de ger dem så mycket tabletter. Men det, vi har en ny läkare nu, han säger att det är ett specialfall. Ett specialfall? Ja. Vadå för specialfall? Nej, jag var paranoid en gång. Här? Nej, jag trodde att det var bomb inne på min cell. Jaha. Ja, jag var på natten också. Så jag satte mig längst ut mot dörren. Så satte jag den som öppnade. Då fick jag en spruta i rumpan. Så var det godnatt i en vecka. Och så vaknade jag så här. Och så sa läkaren så här. Ja, du har fått en psykos. Vad har du med det vad jag visste? Jag trodde bara det var en bomb här inne. Ja. Du har inte sett min tatuering på benet, va? Det var länge sedan. Visa då. Ja, men det är morsan på tre. Kolla här. Det är ingenting jag var på i. Fan, det tycker jag också. Påhjärta på. Nej, vad fan är det? Nej. Hanna. Nej. Hanna. Vad trams är du? Jag vet inte, jag ser. Sluta nu, för helvete. Du är ju självkär. Har du fattat det? Du vet inte. Henke. Vad säger du med Hanna då? Framtiden med Hanna? Ja, du, det, jag vill ju vara på med henne, men jag vet inte om hon orkar vänta på mig. Men det, ja, det är hon som håller mig kvar nu, faktiskt. Det. Jag tänker mycket på henne. Det är nervöst. Man tappar ju kontakten, jag vet inte. Så han skrivit lite konstiga brev till mig och sånt. Så då blir det lite... Ja, ser vi på han. Det känns ju dumt att bara skita i han. För det gör jag egentligen inte. Så att... Henke blev så beroende av alla tabletter han fick att man till slut tvingades skicka honom på avgiftning i Göteborg. Hanna har inte sett honom sedan han åkte in. Hallå? Hej. Hur är det? Hur är det? Jag är så chockad att se dig. Ja. Just nu mår jag som en kung, eftersom du har hört av dig. Så. De fritidsledare och dagisgrejerna, men jag kommer inte ihåg vad det var jag skrev. Jag jobbar på dagis. Jag är bara slung igen när jag får käften nu. Jag får käften. Så mest är ljudhjälparna bara. Nej, men det är lugnt. Ungar och sånt, det är lugnt. Jag menar, inga små såna här någon när du går ute. Men jag menar, de bara meriter. Jag bara, jobbar på TBV, flyttfirma, rivfirma. Och sen, alla mina år har ju varit i banka. Bara jobbat svart. Jag bara, målare, byggare. Inga som helst papper att visa upp. Fan, man börjar bli brusad med det. Han är nog ingen bra person för dig. Nej, jag var ingen bra person för den heller. Jag vet inte. Det bryr mig faktiskt längre alltså. Ha? Alltså, det var det. Ja. Det är lätt att säga det nu, men man bryr sig ändå in i sin hel. Ja, det är klart. Alltså, när jag var där inne brydde jag mig hela tiden. Men det är det som inte funkar. Sitter man in så vill du bara släppa allt upp, va? Eller försöka, eller? Ja. Men du säger det på GB nu då? Jag vill faktiskt inte ha skiten heller. Jag vill inte ha något utav det egentligen. Visst, skulle han dra fram en korvflaska och alla skulle festa till det på GB. Så klart han fann det och det var värre också gjort det. Ryggen ruttar Skattemärket av. Kolla där. Kolla en gång. Kolla närmare där. Ser du? Lurad. Inte den cool, va? Vadå? Man har ju fan en sån. Vadå då? Men jag är ju lurad. När hände detta? Natten till igår. Natten till igår. Mm. Vad var det som hände? Jag mådde dåligt bara och jag hade ingen att prata med så direkt. Mm. Mm. Har du någon att prata med sådär under tiden nu eller? Ja, det har jag väl. Mm.
en dess gobbe, du vet, men ändå inte. Det känns som att man vill ta en kolt, du vet. Blir allting, du vet, bra så, du vet. Så, mår man doppen om man är social, du vet. Och pigg och, du vet, allting går bra, du vet. Man lagar mat hemma, du vet, i städar och... Du vet, träffar tjejer, du vet. Och... Massa sådana grejer, men jag vet inte fan. Jag skiter i den skiten, alltså. Det slutar ändå i... Slutar ändå när man åker in eller så dör man av en överdos, du vet. Ja, thank you. Jag är på väg till Sahlgrenska. Nej, men jag ska sluta med det. Jag vet inte, jag hade smärta i skallen, du vet. Jag satt och kollade på den här filmen av Johnny, du vet. Så mådde bara bajs. Att jag saknar han som fan, du vet. Han var fan min bästa vän. Jag var med han typ varenda jävla dag. Ja, men jag vill få ut smärta någon annanstans. Ja, men mamma. Jag är också ledsen, du vet. Men jag är ju... Jag behöver fan prata med dig när vi kommer hem sen. Ja, jag kommer hem. Jag ska bara fixa det här. Det var inte meningen, mamma, du vet. Jag är så jävla dåligt på insidan, du vet. Jag kan inte hjälpa dig, du vet. Ha? Jag sitter och väntar på att de ska sy. Jag hade ju ett missbruk utav GHB, men jag har ju tagit mig ur det. Ja, det är jag. Ja. Ja, man mår ju mycket bättre då, men det är bara det här. Man kan få sina depressioner ibland. Ja. Kan väl alla få, men alla skälla sig till armen, men... Ja, sen har man en morsa hemma som är livrädd och... Ja. Sitter du med den här? Ja. 41 steg. Vill du gå den? Ja, jag ska lägga den här jävla skiten här. Jag köpte en kupikis till den. Mer och mer desperat. Hon har ringt runt till socialen, psyket och olika läkare för att få hjälp. Hon är rädd att han ska ta livet av sig. Men de får ingen hjälp någonstans. Det enda som händer är att Henke får mer och mer tabletter utskrivna. Det här är kanske sista kvällen vi ses. Och vi kanske vill se hur jag ser ut. Senare på natten går Henke ner i köket och tar alla tabletter han kan hitta. Efter sitt självmordsförsök blir Henke tvångsintagen på ett behandlingshem i Småland. Ja, han och Johnny då. Dagen efter den 16 april kändes det som tiden stod still. Jag trodde inte det var sant att min bästa vän hade hoppat från Angeringsbrons kant. Våran Johnny hade tagit självmord. Jag visste inte om det var tårar som kom i mina ögon eller om det var blod. Sen vet jag inte om jag ska ha, du vet, ha ett avslut på den eller... Jag kör crossfit i morgon idag. Jag gör roligast på hela veckan. Och gasa lite, släppa loss lite. Det finns inga tankar om. Den bästa drogen som finns. Skapa kicka på annat sätt. Ja. Riktigt gött är det.
det är bra. Ja, det är bra. Ja, man har hunnit med ett behandlingshem och en Volta och ett LVM innan man är 20. Du menar det är nästan rekord på 20 år, eller? Nej, nu är man färdig. Jag känner att jag är färdig nu. Ja, det är det. Ja, det är bara en tidsfråga. Ja. Vad gör du sen när du fyller 30? Vad tror du? Då sitter jag med en fruga och